Jag är fortfarande på LTU och jag är projektledare för projekt BDRI. Och forskningsfrågan för det projektet det är att se om man kan åstadkomma en förnybar process för ståltillverkning genom att förgasa biomassa och använda den för att göra DRI som man kan sätta på ljusboksugn eller masugn. Och om man då tittar genom hela den där processkedjan så ser vi den på vänstra bilden. Den börjar ute i skogen. Det är bearbetning av varorna i skogen. Det är transport. Och sen så transporterar man till stålverket. Och sen så har man då reduktion och förgasning och så vidare. Och det är en ganska lång processkedja. Och den karaktäriseras också av att de olika delarna i processkedjan påverkar varandra. Så att det räcker inte att titta på de enskilda processerna heller, utan man måste ju ha ett holistiskt tänkesätt så att man ser på hela kedjan. Och det är ju så vi gör. Man börjar med, man tittar dels på processerna och sen så gör vi en systemanalys. Och det är väl det vi har gjort. Vi har byggt en preliminär modell för skogsförsörjningen. När det gäller försöksdelen så pågår den, och vi har också byggt en systemmodell i Excel, en preliminär systemmodell som så småningom ska bli en slutlig processintegrationsmodell. Och till höger så ser vi ett litet preliminär resultat från den där Excel-modellen. Den visar ett fall där vi tillverkar ungefär 9000 ton per år DRI i anslutning till verket i Luleå. Och vi tar biomassa till den från övre Norrland och från ett distrikt i norra Finland som då så att säga är inom närområdet. Och vi har då hämtat, och då har modellen fått räkna på den där, och sen så väljer den billigaste kombinationen av olika parametrar. Och då kan man se här hur den har gjort. Den har naturligtvis börjat med att plocka biomassa från den som är närmast, för det är transportavstånden som påverkar det. Men sen när man då kommer till avstånd som är lite längre bort, så är det inte riktigt lika enkelt. För det är också så att vi har olika pris på grot och stubbar. Stubbarna är dyrare att göra eller att skörda. Och sen så är det också så att när man skördar i ett visst område så kostnaden går astronomiskt rakt upp, så det lönar, så att det modellen har kommit fram till det är att det lönar sig att lämna stubbar i ett område och ta grot i nästa när man har kommit längre bort. Och det lönar sig också att lämna det sista som är dyrare att hämta och sen så ta nästa. Och då, om man då tittar på bidrag till programmets mål, så har man ju då räknat på metoder att minska CO2-utsläppet, och vi har byggt en systemmodell för det. Man har också som en liten spin-off gjort en modell som kanske kan användas för andra biomasseprojekt. Tack!